Hallå, hallå allihop och välkomna tillbaka till Farming Simulator 25 med mig, Farmboy 88. Ja, vi har en hel del att stå i idag. Vi har massa att tröska. Om jag kan hitta den. Där är den. Och vi har en massa balar att ta hand om. Eller halm som ska bli balar heter det. Det är lite av planen för dagen. Jag hoppas det ska gå vägen. Så vi börjar med att tröska vårt havrefält här. Det blev mycket havre i år. Men det gör ingenting, för det är bra. Då får vi se. Så. Så. Okej. Okay. Vi själva, vi ska använda, vi tar denna traktorn om jag ska vara helt ärlig. Så vi gör. Och jag tänkte vi ska börja på och pressa balarna direkt. Och jag för mig att vi enbart kan göra balar i storleken 150. Att vi kan. Så det är helt enkelt det vi ska göra. Nät har vi, det är bra. Det lär nog gå en del nät. Nu när vi ska pressa alla valar här på detta fältet. För tyvärr har det börjat komma lite ogräs. Det gillar inte jag. Så gör inte jag. Samtidigt ska vi försöka underhålla våran... vad heter det? Tröska också. Fan, så jag tappar orden idag. Det är inte bra. Det är absolut inte bra. Tror du inte det? Det lär ju bli ett gäng balar på detta, hoppas jag. För de här balarna är ingenting vi själva ska ha, utan vi ska sälja av balarna, tänkte jag. På så sätt få in lite mer pengar. Aha. Är den inte satt på automatisk... ska vi se... data. Så. Ska vi se. Är det något börsta på musmattan och det var inte bra. Det gjorde att datamusen högg i varje gång jag kom åt det här börset. Men nu är det borta varför. Som sagt, vi har ju en hel del att bala här. Som vi har. Vi ska sen samla upp alla balarna. Och sälja av då. Eller sälja av halmen. Jag vet inte riktigt vad vi får för halmen just nu. Det kanske jag ska kolla. Jag tänker efter. Men det borde vara ett helt okej pris tycker jag. Halm. Ja. 102 euro per 1000 liter. Inte det bästa, men det är i varje fall en 800 spänn per bal. Vilket blir mycket pengar om vi får ut en hel del balar. Tänker jag. Så gör jag. Ja, det är 750 per bal. Och vi är redan uppe i 1500 spänn. Eventuellt att jag kommer behöva lite mer nät. Ett rumbalspressen. Men där är fortfarande gott om det. Så nät verkar inte gå jättemycket. Det är ju skönt det. Så där. Och som sagt, tröskan får ju köra sitt race. Och jag märker att idag dummar sig grafiken. Farming. Det verkar vara så random. Det verkar inte finnas någon direkt inställning man kan göra för att det ska bli helt bra. Jag har testat och haft mig, men det är som där. Helt enkelt. Det får jag väl bara stå ut med. Ni också för den delen. Det kanske de uppdaterar eller fixar till nästa uppdatering av Farming Simulator.
bara hålla tummarna för det i alla fall. Ska vi se. Så. Två balar, tre balar borde jag ha fått. Än så länge. Eller är det bara två? Jag har tappat räkningen. Men det är inte sådär jättenoga. Så den där. Ja. Om vi ser. De samlar sig bara balarna i alla fall. Det är ju skönt det. Då vet jag ungefär hur de kommer lägga sig. Det här fältet ska vi sen köra ut kalk på. Och plöja det. Så det är redo för våren. För jag tänker sätta sojabönor på detta fältet. Så jag tänker. Det är min plan i alla fall. För målet är att vi ska få ihop tillräckligt med pengar till en ny tröska inom en... Innan nästa säsong, eller ja, innan nästa skörd helt enkelt. Det är målet. Så där. Men jag ska streta på här lite. Så är jag alldeles strax tillbaka, så stannar jag kvar. Ja, då är vi ju snart färdiga här. Inte jättemycket kvar att göra på detta fältet. Men jag kan säga att det är balar överallt. Så det här kan nog bli jäkligt fet liten paycheck för oss. Så det kan. Känns ju som att vi kan tjäna en hel del pengar på detta. Vilket jag gillar. Pengar behövs. Pengar är bra. Pengar vill vi ha. Så ja, även om det låter lite orealistiskt med en ny tröska till nyår. Eller ja, inte till nyår, men till nästa skörd. Så tror inte jag det är helt orealistiskt, om man ska vara helt ärlig. Speciellt inte med tanke på att vi... ja. Har en del tid på oss och... hinner göra en hel del kontrakt också. Och få upp ekonomin ännu mer. Vi säger, jag får mig det var lite halm kvar här, ja. Det var det, men... inte mycket, men många bäckar små. Är inte det man säger? Jag har använt en rulle med nät. Än så länge. Det har ju inte gått en hel rulle. Men det har gått en del. Så. Då är det fältet färdigt. Frågan är hur det går för vår arbetare. Jag såg nu att han har 80% fullt. Och nu hoppas jag innerligt att han inte hackar halmen, utan att han faktiskt strängar det. Vi kommer behöva det. Vi kommer även inom en väldigt snar framtid behöva tömma våran gödselbrunn. Så vi lär. Ja, då är det det här fältets tur. Fel håll. Jag tänker, det är ju inte så att vi direkt är i vägen för tröskan om vi börjar köra här. Frågan är, hinner han hela vägen upp? Jag är lite chockad av att det inte var så där jättehög skörd på våra grödor. Men jag tänker lite att det kanske rättar till sig om vi kör lite kalk och bearbetar jorden mer än vad vi gjorde innan. För tydligen så är det ganska mycket viktigare nu än vad det har varit innan. Att man bearbetar jorden ordentligt. Och gör alla små steg, i alla fall om man ska ha optimal skörd. Så det är ju ett litet äventyr vi får lära oss hur vi ska göra för att få ut 100% skördebonus, om det ens går. Så ja.
Vi ska även jämna till fält 8. Så att inte tröskan kör fast hela tiden. Det var ganska irriterande. Om jag säger det själv. Vilket jag får. Så han, det gör ingenting om han stannar eller blir full där, men han hinner nog faktiskt köra färdigt hela det fältet på en tank. Vilket inte är dåligt. Ska vi se. Då borde han vara färdig med det jobbet, vilket han är också. Och då är frågan, vi fick ihop 7305 liter på detta fältet. Inte jättemycket, men inte så pass illa att jag är missnöjd heller. Sånt där. Kunde varit bättre, men det kunde också varit mycket, mycket sämre. Bina verkar inte ge några pengar överhuvudtaget, så att den platsen funderar jag faktiskt på att bara göra mig av med. Och istället placera en byggnad eller någonting. Får vi se. Då borde vi landa på runt 30 000 liter med vete eller havre. Vi har 9 000 liter vete. Vilket inte är värt att tröska eller värt att leverera, för det behöver vi till hönsen som de ger ägg, men inte den mängden jag hade hoppats på. Men klart, nu har jag bara 30 hönor här, så att det är ju ingen jättevolym på höns jag har. Jag kommer tvinga mig själv att köpa ny tröska genom att sälja denna när vi väl är färdiga med skörden. Då har jag inget annat val än att införskaffa en ny tröska. Är min plan i alla fall. Så! Hejdå arbetaren! Tröska nu ordentligt! Ge mig massa pengar. Det kommer jag behöva. Jag ska ta och pressa färdigt balarna på det här fältet. Jag ska. Så ses vi när det är färdigt, helt enkelt, så stanna kvar. Ja, då är vi ju snart färdiga med detta jobbet. Och måste ändå säga att det blev en del balar här också. Inte lika många såklart, men lite har det blivit. Vilket är skönt. Det betyder bara att vi kommer få väldigt mycket mer pengar. Ja, hopp. Hoppas att balarna ska ge mig runt en 30-35 tusen. Tror dock att det är ett önsketänk, men ja, 38 balar gjorda, så ja, kanske runt 30 tusen. Kanske inte är ett önsketänk i alla fall. Men det visar också bara på att det är värt att ta vara på allting här på gården. Halm, rubb och stubb helt enkelt. Tyvärr fick jag inte ut en till bal, så att ska vi bara se om vi kan få in denna där den ska stå. Jag har förresten sålt av skärbordsvagnen. Tröskan var lite i vägen för den. Eller den var i vägen för tröskan rättare sagt. Så jag sålde den. Bara rätt upp på det. Hur tänkte jag här nu? Antagligen inte alls. För jag behöver in här och vända här vid jag. Där kommer jag inte ens ut, så att det är lite trångt här. Det är det. Jag gillar det här skjulet, men hade kanske varit bättre med ett annat skjul om jag ska vara helt ärlig. Backen skulle jag inte ha i. Halv tank på traktorn. Dags att reparera med.
Underhåll och liknande på maskinerna har ju blivit en ganska viktig grej här på Farming 25 om man jämför med Farming 22. Det är väldigt mycket sådana här små grejer som de har lagt till som inte var lika nödvändigt förr. Helt enkelt. Så. Då ska vi se. Har vi något roligt på begagnatmarknaden? Nej. Jag tror att man skulle köpa loss en sån istället för att hyra. Men nej. Jordfräs. Nej, behöver jag inte. Men vi ska se här. Baltransport då. Jag gillar inte riktigt hur menyn är utformad längre. Jag tyckte det var bättre förr. Så, den är det vi ska. Och den hyr vi för 2500 spänn. Det är typ 3 balar, 4 balar max. Sen är den betald. Jag har ganska många fler balar än 4, det vet jag. Vi börjar självklart med det här stora fältet. Ta balarna där. Så att vi gör. Och jag tänker helt enkelt att vi kör lite timelapse så ses vi alldeles strax och stannar kvar. Ja, 29 balar hade jag visst på. Så lite mindre än vad jag räknade med. Vilket gör att jag tippar på en lönecheck på typ 25 000. Men vi ska se här vad vi får för första lasset. Om jag vet vad jag ska dumpa av det någonstans på. Det är ju frågan. Det är nog kanske här vid. Är det. Och om jag vet hur jag gör. Vad vi säger. Time for some paycheck. Ja. 16,5. Ja. Då blir det 18-19 000 för detta lasset. Det är ju faktiskt inte illa. Det är ju mer än okej. Om jag ska vara helt ärlig. Men inte de volymer jag hade hoppats på. Men ja. Eller de pengar jag hade hoppats på. Men nästan 20 000 för det här lasset. Det gör ju i alla fall att den här maskinen eller redskapet är betald. Gott och väl. Så den här. Men jag kommer behöva hyra en gödningslunga som kan ta kalk. Jag kommer även behöva köpa massa kalk. Så att ja, där finns fortfarande en hel del utgifter kvar. Men vi ska se om vi kan få in de sista 5 balarna också. Så kanske vi bättrar på våra finanser lite. Vilket jag hoppas. Så jag tar och lastar dem. Och så ses vi alldeles strax. Så stannar kvar. Ja. Då är vi ju alldeles strax framme.
Så vi får se om... Eller ja, vi kommer ju få se vad vi drar in på detta, helt enkelt. Men fem balar till, det är ju inte jättemycket. Men det är ju mer än inga, om vi säger så. Och denna lämnar vi tillbaka så fort vi har fått iväg balarna, så vi kan läsa nästa redskap. Då ska vi se. 64 och 7. Ja. Nästan 4000. Så inte helt dåligt om jag ska vara helt ärlig. Fordon. Jag har ingen aning vad denna heter, men det borde vi kunna se på vilken som används minst. Tänker jag. Där. Lämna tillbaka. Tack för lånet. Jag gillar inte den menyn för 5 öre. Jag hade börjat ha en meny där man ser vad det jag äger och inte äger. Denna kan köra kalk. Så. Jag vill ha. De. Vänta. Räcker 9000 liter? Jag vet inte, men 11 borde räcka. Och den kostar mig 3000 spänn. Det är det värt. Så. Då tar vi och kopplar den. Så vi kan få ut kalk på fälten. För jag tror det kommer göra att vi får lite högre skörd nästa år. Eller ja, jag hoppas det. Det kommer vi få, rättare sagt. Ska vi se, vi behöver köpa kalk med då. Och så ska vi jämna till fältet lite. Jag hoppas att det ska göra att vi slipper kommande problem. Förbrukningsvaror, lime, 2000 liter, köpa 5 säckar, ja. Så, ska vi se. Kommer detta ta en stund att fylla, så gör det lite off cam, så ses vi när den är full, så stannar jag kvar. Sådär, då ska vi se hur detta går. Vi får inte glömma att vi ska jämna till marken heller. Som inte får jag. Mest för mig själv, jag berättar det. För ni tittare, ni har ju inte glömt det än. Inte har. Det är bara jag som är glömsk emellanåt. Vi har sagt 63 000 på kontot. Det är helt okej. Okay. Jag kommer behöva köra en hel del off cam, tror jag. Bara för att få upp ännu mer ekonomi. Så. Se här. Byggnader borde vara under. Landscaping. Mjuka upp. Är det vi ska. Ja, med tanke på att det suger en hel del pengar, så tror jag att det verkligen behövdes. Vi ska se här vad det landar på, allt som allt. Och hur mycket jag behöver jämna upp egentligen. Jag kanske inte behöver jämna till det för mycket, tänker jag. Men ja, det kostar ju en hel del pengar, det gör det. Pengar jag hellre hade använt till annat, om jag ska vara helt ärlig. Och jag kan säga att det ser ganska pixligt ut. Så. 61 000 är vi nere nu på. Kul!
Jag vill se. Det här är någonting jag inte brukar göra. Och aldrig har spridit lime på några fält jag har haft genom tiden. Om jag ska vara helt ärlig. Men jag antar att det kan vara bra att göra. Så jag gör. Därav att vi faktiskt gör det. Vi kommer även behöva köra ut lite poo-poo på det här fältet. Tänker jag. Det är sån här grej som också behöver göras. Tror jag kan sätta en arbetare på att göra det. Och då med att den tar ifrån kostallet. Jag är inte helt säker, men det är ju värt att testa, tänker jag. Så att ni vet sen. Men ja, det har ju gått typ 2000 liter redan. Och jag har hunnit halva fältet typ. Eller ja, ett halvt varv på fältet menar jag. Såklart. För halva fältet är långt ifrån färdigt. Så där. Så jag får se hur många vänder detta blir. Jag tänker att jag kör lite timelapse. Så ses vi alldeles strax. Så stannar jag kvar. Ja, då är det här jobbet färdigt på det här fältet. Sådär. Så jag tänker vi kopplar våran Challenger till pissetunnan och låter en arbetare köra ut poo-poo, helt enkelt. Medan vi tar hand om tröskan och lite sådär smått och gott som också ska göras. Så. Jag vet inte om det är traktorn eller om det är plogen som är helt utsliten. Traktorn. Naja, det går nog i alla fall. Den har ju nog inte alla hästar kvar. Det är ju en sak som är säkert. Utgår jag från. Lite sorgligt. Men sant. Som sagt, det hade varit ganska skönt att köpa loss nya maskiner. Han har ändå gått 90 timmar. Vilket jag anser får räknas som typ 9000 timmar någonting. Nu ska vi se här. Meny. Spelinställningar. Ska vi se här. Påfyllning av arbetar flytgödsel. Köp lada för kor. Jättebra. Då slipper jag tänka på det. Då kunde jag gjort en massa gödningsjobb. Där. Åh, varför har inte jag tänkt på det tidigare? Ah, ja, nu har jag det i alla fall. Man hade kunnat göra massa jobb. Åt folk. Så. Okej. Go! Sprid din skit! Do it! Vill inte han börja på udden? Ogräs. Han börjar nog här i mitten. Hoppas jag. Jag vill bara säga att det funkar. Innan vi tar tag i tröskan och hela den biten. Jo då! Här kommer gödsel. Härligt, härligt. Det kommer bli bra med pengar på detta. I slutändan, tror jag. Vi ska in i tröskan.
3909 liter raps. Det var inte mycket, kan jag ju säga. Det är bra mycket mindre än vad jag räknat med. Eller trodde på. Jag hade väl hoppats på varje fall en 5000 liter. Men det blev det icke, så det inte blev. Antar att jag får det jag förtjänar, helt enkelt. Men nu ska vi göra detta på rätt sätt framöver, så att vi får ut optimala skördar. Är min tanke. Vi får se. Så. Sen ska vi vara så här fräcka. Så vi ska återställa skärbordet. Det får jag visst göra på menyn här då. Får vi se. Återställ. Ja. Skärbordet. Återställ. Ja. Då ligger det borta vid shoppen. Ska det jag? Jajamän. För vi ska göra en liten fuling här nu. Vi ska göra gratis pengar, tänker jag. För det som är det att inte nog med att vi får lite bättre betalt, att vi har kört den hela vägen hit. Kört. Men om vi reparerar allting och målar om alltihop, så får vi ytterligare mer pengar utan att behöva göra någonting. Så det är ju helt underbart. Så om vi kollar här. Nu är det 31 och 1, säger vi. Måla om, det är 20. Det är alltså eller ja, vad blir det? 50, 60 och reparera. Så 68 200 spänn. Men kolla nu. Jag tror att jag tjänar pengar på det. Det var nog bara jag som räknade väldigt fel. Vi kollar på den här då. 8 200 i reparation och alltihop. Och vi får 1000. Så allt över 8000. Allt över 8000, 9000 menar jag, blir en bra vinst. Och vi får 10. Så där. Vänta. Där står det att jag bara fick 9. Titta på lyxliran. Vadå lyxliran? Jag tror det där shoppsystemet är ganska broken. Det verkar inte riktigt funka som det ska. Vad ska vi vara helt ärlig. Vi ska nu i alla fall koppla våran lilla harv. För vi ska göra 3, 4 och 5 till ett stort fält, tänker jag. Det är min plan i alla fall. Då undrar ni, men hur kan du göra det med harven? Jo, för att det har kommit ut ett mod. Som gör att jag kan göra det med harv. Tillåt fältskapande. Vi får se. Frågan är om jag kan få detta bra eller inte. Borde jag kunna, men jag så i B. Backa lite. Lite till. Där någonting. Där ser det ganska rakt ut. Men det är ingen fara, vi kommer plöja detta fältet sen i alla fall. Nu är det bara att jag vill få bort de här grejerna mitt emellan. Så jag vill. Kanske att man ska... Nej, det är ganska ojämnt där. Så jag ska inte utöka fältet. Det ska jag inte.
kan nog bli ganska dumt om jag gör det. Tror jag i alla fall. Jag vill se. Nu vill jag ju bara precis få med. Där. Kolla! Klockren linje. Härligt. Det är i alla fall någonting jag lyckas med. Och sen har vi då det här. Här ute skulle vi kunna utöka fältet en del. Tänker jag. För där var det ändå ganska jämnt. Och ni som har följt mig ett tag vet om att jag är inte jättemycket för helt fyrkantiga fält. B. Så. Men det är ju skönt att vi har gjort om detta till ett stort fält. Det kommer även registreras hos arbetaren som ett fält. Vilket är bra. Då behöver jag inte tänka på. Alltså det blir bättre med ett stort fält. För då vi får ut mer. Vi får ut lite här nu bara på detta gräset jag har tagit bort. Det gör ju en del kvadratmeter om vi säger så. Även om det kanske inte är jättemånga kvadrat. Men det blir ändå mycket i slutändan. Så. Som sagt, jag tror det kommer göra stor nytta här på gården. Med den här lilla oddning. Och är det värt att bry mig om det där egentligen? Det är inte många kvadratmeter så att jag struntar faktiskt i det där. Det känns som att det har kunnat skapa mer bekymmer än vad det hade gjort nytta med spelet, ärligt. Så ja, här är massa som händer på gården. Och det är ju faktiskt som så här att detta var allting jag hade för detta avsnittet. Så att det var. Det kommer bli väldigt mycket mer framöver. Men mina vänner, jag säger i alla fall tack för att ni har tittat. Glöm inte att göra tummen upp. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Så ses vi snart igen. Hej!